och välkomna tillbaka till en ny video och vecka 29. Idag ska ni följa med mig och Erik. Vi har faktiskt barnvakt, Kim, Miranda och Emilia. Ni ska följa med oss till Baby World här i Malmö, för vi ska hämta ut, jag har en lista här: vagn, babyskydd, adapter till vagnen, babymonitor, sparkskydd, nappar. Så tänkte vi även fundera på att köpa första kläderna och lite så, så att vi är redo. Men vi har även andra små saker vi har tänkt köpa som balja och lite annat. Så ni ska följa med till Baby World. Erik vill inte komma tomhänt, säger man, hem till Lea. Så nu är det leksaks... Så här mycket har vi hittat i bebisen. Och Erik är redan på jakt till Lea. Sätesskydd åt båda sidor. Vi har haft ett med babblarna till Lea, men den var inte så bra. Vadå? Den vi har till Lea. Erik, hur känns det att du snart är pappa till två? Börjar det kännas verkligt? Ja. Nej. Har vi handlat hela butiken eller? Alltså wow. Wow, wow, wow. Alltså... Och vi har liksom fyllt bagaget, alltså fyllt upp till, ser ni? Jag vet inte om man ser det. Vi har shoppat för fulla livet. Vi har köpt allt från strumpor till Lea, bestick och tallrikar till Lea, till nu, till nappar till bebisen. Vi hittade faktiskt inga kläder. Men vi har det mesta vi behöver i alla fall, tror jag. Jag sa det till Erik att jag känner mig fan ringrostig på att ha ett spädbarn. Vad har man ens? Men vi är supernöjda och jag är så jäkla glad över vårt val av vagn. Jag känner vi inte ens bör använda den och jag är redan mer nöjd än med vår förra vagn. Så nu ska vi gå in med allting till Lea och se hur hon reagerar. Hon kommer säkert tycka det är superkul med den vagnen. Så ja, nu ska jag hjälpa min man här. Jag sa att jag var tvungen att prata med er, så jag kunde inte hjälpa till från början. Jag vet inte, jag skulle filma mig när jag gick här med vagnen, men jag kunde inte för att... Det är så tungt. Här går man då, blivande tvåbarnsmamma. Jag vet någon som är lite avundsjuk på att vi har en liggvagn. Ska du sova där? Okej, godnatt. Jag tänkte faktiskt avrunda dagens video här. Den blir nog lite kortare än vad jag brukar. Men för att inte röra till den massa, så kände jag att ni fick hänga med på inköp till bebisen idag. Jag tänkte bara ge er en liten snabb uppdatering om hur jag mår och allting. När ni ser det här är jag ju vecka 29. Och jag mår fortfarande jättebra. Jag har foglossning. Men det är något som jag typ kände verkligen att jag skulle få räkna mig. Med att jag hade mycket värre med Lea, så att jag är bara tacksam. Jag börjar väl inse att det börjar närma sig och jag är jättetaggad och känner mig lugn och trygg, så det är jätteskönt verkligen, tycker jag. Men ja, hoppas ni tyckte det var kul att hänga på. Jag ska faktiskt packa BB-väskan snart, mycket tidigare än vad jag tänkte, men i och med att vi kommer flytta så vill jag inte behöva stå och leta efter grejer, utan jag vill ha väskan färdig inför flytt. Just idag är det typ precis en månad innan vi lämnar bort nycklarna till lägenheten, helt galet. Så nästa helg ska vi ha barnvakt och rensa, packa och börja flytta till vårt magasin. Och då kan ni ju få hänga på. Det är kanske kul att se. Men jag mår bra, allting känns bra. Och ja, jag är väldigt tacksam över
allt just nu. Även om jag känner mig lite stressad över livet så känns allt bra. Det kändes så mysigt att hämta ut grejerna. Nu börjar det kännas mer verkligt på något sätt. Jag tror det är vanligt att andra barnet bara, allting bara flyter på liksom. Nu så ska jag gå och bädda vår säng, för det har vi inte gjort den idag. Och vi ska ha gäster. Måns och Sanna kommer hit. Vi ska käka lite persisk mat. Bästa jag vet. Min pappa är ju från Iran så att jag är uppvuxen med det. Och det är lite godast jag vet. Så det blir persiskt idag. Lite så mycket bättre. Och bara en myskväll. Så jag hoppas att ni andra kommer ha det lika bra. Och vi ses nästa vecka. Tusen tack för att ni följer mig vecka efter vecka. Det betyder supermycket. Jag tycker det här är så kul att vara med i. Kom ihåg att följa mig på min egna YouTube-kanal Nelly Andersson och på min Instagram Nelly.Anderssons. Och som jag sagt innan, glöm verkligen inte att prenumerera på den här kanalen så ni ser när det kommer nya videor från mig och alla andra underbara mamma. Tack för att ni har kollat, vi ses nästa vecka.